Uddamålsförlust i slut mot Pixbo, berätta lite. Svänger match. Skapas mycket lägen åt båda håll, men jag tycker inte riktigt att vi är där. Typ halva matchen tycker jag att vi är riktigt dåliga. Vi vinner inga andra bollar och vi slarvar med bollen och ger dem lite för mycket tid och då är de vassa. Vi vaknar lite för sent, sen är det nära. Vi skapar mycket chanser här i slutet för att kvittera, men 30 för dåliga minuter och då förlorar man mot ett så här pass bra lag. Red Eagles, vad säger man? Ja, jag fick en chock när jag kom ut till uppvärmningen och de stod där nere. Det är jävligt fint av dem och det gör ju den här förlusten extra sur att de liksom har tagit sig ner hit för att stötta oss. Och så spelar vi på det här sättet, så att när vi får be om ursäkt till dem och revanschera oss nästa match. Nästa match, Karlstad borta. Ja, det är väl en liten tid dit, så nu får vi analysera det här. Två raka förluster mot Pixbo, vi behöver höja oss några nivåer nu. Det går fort i slutspel om en och en halv månad ungefär, så att vi behöver komma ihop lite som grupp och höja oss några nivåer.